välkomna hit återigen. Pelle, om vi börjar med dig här. Vad är det som gör att Starbåten håller som kappseglingsbåt efter alla dessa år? Ja, man kan verkligen fråga sig det, men det är klart, det har genom alla år varit liksom den häftigaste klassen. Där de värstingarna har lite hus, liksom, alla gamla legendarer och allt vad det är. Det är väl en klass man kan säga, det är liksom tungviktsklassen, om man tar de olympiska klasserna då, eller ja, VM-kvalificerade klasser, så är det väl, ja, jag tycker utan tvekan den häftigaste och tuffaste och mest konkurrenskraftiga klassen. Du som har ritat många båtar, vad är det som Starbåten har då, som man var tidigt ute med där? Ja, det är ju en lång historia i mitt fall. Va? Jag började ju tidigt med staren och jag blev väldigt intresserad av linjer och så. Att leka med linjerna för staren inom de toleranser som fanns eller som finns fortfarande. Och det har gett mig otroligt mycket. Jag har lärt mig väldigt mycket hur man utformar skrov och annat. Och man kan väl säga att på något sätt har jag bidragit till utvecklingen av formen på staren. Och inte minst kan jag peka på att jag vann VM med en egen båt och i OS 72 var det ettan och tvåan som jag hade åstadkommit. Tyvärr hade jag ju fixat en båt till en farlig konkurrent. Så hur dum får man bli? Men i alla fall, det är väl så jag såg på det. Redskapet som sådan var väldigt intressant att jobba med. Och sen är det, jag kan ju hålla på hur länge som helst, men på den tiden 60-talet, träbåtar, trämaster och man var i kil och man filade på master och la väl tre master på fyra dagar på en regatta. Och det var brasa på stranden då, för midsommar ungefär, fällde vi upp fliserna. Och tekniken att segla båten har ju skiftat väldigt mycket. På den tiden man började låg man ju på sidan av båten liksom. Det var inte tillåtet med hängstroppar och annat, utan man låg på sidan. Gasten låg helt håll på sidan och hade ett knä på däck och stagvändningarna. Då slidar man över på magen, över rokulten till andra sidan. Så det var lite annan stil på det hela. Mm. Men ja, det är mycket som kommer till efteråt. Tekniken och formen och plasten kom in i det hela. Och, ja, det är en väl utvecklad båt nu, men ändå vet jag nog. Fredrik och de andra, de filar fortfarande lite sådär smått på millimeter här på kölar och placeringar och ja, det har hänt rätt mycket sedan jag lämnade, tror jag, när det gäller utformningen där. Filip, hur kom du in på detta? För att du är förhållandevis ung då och kommer rakt in i Starbåten här, hur kom det sig? Ja, det var väl mer det att jag alltid, ända sedan jag började segla optimister när jag var liksom jätteliten, så har jag alltid känt att jag åkte med pappa runt på Ocean Race och kollade på det och ville jag, redan då visste jag att det är körbult att hålla på med. Det som är roligaste. Sen så nu förra året när jag körde en del, ganska eller förra året när jag körde mycket E-Ales, så började alla prata om att gå över till efteråt. Och då kommer det upp det här med att VM kommer gå i Varberg och att ja, vi tyckte att det skulle vara kul att testa Starbåten liksom. Körde jag, var ute och körde en gång och var helt kär direkt, så det var så jag kom in i det. Det var en enkel resa för dig, man. Ja, precis. Ja. Fredrik, som är vår mest framgångsrike just nu i denna klass, den ser ju extremt överriggad ut, Starbåten. Du vet, enormt stor segel. Hur är det att segla båten när det brallar i ordentligt? Nej, det går rätt bra faktiskt. Du får hänga lite mer. Nej, men det är både enormt, alltså. Och segla Starbåten är ju lite av en balanskonst. Man balanserar upp båten på ett sätt så att den blir faktiskt riktigt, riktigt behaglig att segla. Båten är helt neutral på rodret och ja, du finner en fin balans. Så att det är inte så svårt egentligen om man vet vad man ska göra. Vilken är den optimala vikten? Jag ligger på 93 kilo, då ska gasten väga 105 kilo. Då ligger vi på max. Och det måste vi göra redan i 8-9 knop så behöver du en viktig båten. Och det är det där alla toppteam, ja, de ligger på max. Du har lite att käka där, Filip, då. Ja, ja, det är det. Vi jobbar på det. Framför dig. Vad är nyckeln till att kunna segla den här båten fort då? Filip, vad säger du? Ja, det undrar jag också faktiskt fortfarande. Ja, det krävs ju ganska många år för att kunna lära sig Starbåten. Ni märkte ju direkt att när vi satt oss i båten så började jag fundera, vad är det här för tamp? Vad är detta för tamp? Ja, det var 20 tampar till. Vad är de här tamparna till för? Och så började man dra lite här och lite där. Och så märkte man att oj, nu gick jag jättefort. Och sen tog det 2 minuter och så oj, nu, vad händer nu? Nu får de ju där borta. Och så drog man lite igen och så oj, nu kommer vi kapp dem. Så att det krävs ju extremt mycket tid. Ni ser ju på hur länge de här har hållit på. Så att jag har lite jobbat på liksom. Ja, men det, hur kelar man en starbåt snabbt? Jag menar,
Hur ser man alltså det är balans, det sitter i balansen. Ja. Balansen mellan focken och storen och hitta rätt känsla på rodret. Vad har du för, om du skulle ge Filip ett enda tips här, Fredrik, vad skulle det vara då? Ja, jag tror man ska jobba med de stora instrumenten i båten. Det vill säga skoterna och viktfördelningen. Och få båten att balansera på rätt sätt. Det är det, alltså det handlar om. Då går båten framåt, både högt och fort. Mm. Ja, det är ju extrema bilder man ser. Alltså det ser ju otroligt härligt ut att segla. Vad har du för finaste minnen om man säger det från din tid, Pelle, med Starbåten? Ja, det är väl naturligtvis det som jag alltid framhåller som min största bedrift. Det var när jag lyckades vinna VM i San Diego. Och det har på något sätt, eller var i alla fall på något sätt, seglingens mecka då. Där alla de häftigaste gubbarna kom ifrån och segla och vinna just i San Diego. Det var en fantastisk upplevelse och just det firandet efteråt, det var enastående som alltså vattenkanoner och ja, de firade verkligen min seger väldigt tacknämligt och det är väl min största bedrift inom segling skulle jag vilja hävda. Mm. Seglar du starbåt idag någonting alls? Det är en lite känslig fråga det där. Du. Aj, aj, aj. Jag har ju det så förspänt till skillnad från Filip att jag är kvalificerad och ställa upp i VM i år. Och jag har väl, ja, nu vet jag inte om jag kan skärpa upp mig så pass så att man vågar, men jag har tingat på Anders Ekström i alla fall, sen gäller det att bara ragga upp en båt, får vi se om det kan bli något, men man kanske drömmer, jag vet inte. Men det finns alltså en möjlighet att vi kan få se det i Varberg i augusti här. Ja, 50-50 kanske. Mm. Ja, det låter, det var som ett scoop här nu ikväll för riktigt roligt.